och tittade på några filmer. Så var det ju, ja, man skruvade ner ljudet. För man visste ju, det var ju inte så mycket repliker och sånt i de här filmerna, så behöver man inte lyssna på, man fattar ju handlingen ändå liksom. Och så går han där såhär, lalala, och han har liksom boxershorts på sig då, såhär. Ja, så går han såhär, lalala. Han kan inte lalala, men alltså, ja, det är så varmt va? Det är så fruktansvärt varmt. Så att den här äldre mannen kan inte ha sina speedos på sig, det är ju inte man. Så att de åker av, portpojken hjälper den äldre mannen, och allting åker bara av sådär. Och sen så går portpojken ner på knä och hjälper till, kan man säga då. Och så här, och det är väldigt skönt, det är väldigt skönt för den här äldre mannen. Och så håller han på såhär, jag känner såhär, nu börjar bli lite obekväm här, men skit i det.